64-33 är en 17-årig man förbrukar cirka 11 800 kilojoule per dygn. Omvandla 11 800 kilojoule till megajoule. Okay? Så har vi 11 800 kilojoule. Kilo betyder tusen, så har vi 11 800 000 joule. Så har vi 11, 8 och sen vi har ju 3 till. Så 11 800 000 betyder joule. Vi skulle skriva den i megajoule. Och mega är miljon. Så kan vi skriva den här som är 11,8 multiplicering 10 upphöjt till 6 joule. Den här 10 upphöjt till 6 kan man skriva som prefix. Som är joule. Så.